Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. Hallå och välkomna till ännu en natt i World in a Jar. Ja, det är Fiskarna 98 här och vi slutar på i princip samma ställe där vi avslutade förra avsnittet, som sagt. Och om ni missade det så har jag varit i djungelburken och ska försöka leta upp den här tvättsvampen. Och jag hittar den inte bland löven. Så att den är väl antagen här någonstans i berget. Vi får se. Så det är det som jag har tänkt att jag ska börja med. Såklart den kan ju också vara i det här tjocka jordlagret. Kan den också vara. Det är ett skelett. Aj. Störåt där. Tack. Så vi får se. Jag kommer ju i princip nog att hugga en hel del sten i dagens avsnitt. Jag vet inte riktigt hur mycket det kommer bli. Jag vet inte hur långt det här tar. Som sagt, det beror väl på hur lång tid det tar innan jag hittar den här tvättsvampen. Men jag funderar faktiskt på att bättre också bege mig bort till den sista ön snart. Det är ju därför också jag samlar sten. För jag behöver mer material för att bygga broar till den sista village-burken, eller vad man ska säga. Det är ju en village som finns i den. Ska vi se, är den vi på väg till i slutändan? För det är ju den. Sen har vi de här, vad heter det, djurburkarna. Men det finns ju ingenting i dem där. Eller där finns det inga spa eller inga tvättvampar. Och jag vet inte riktigt vad jag ska ha för nytta av dem. Såklart vill man göra spaner så skulle man ju kunna använda dem och göra något sånt där och bygga massa farmer. Men jag vet inte, jag känner att jag vill ju liksom inte göra det här till en vanlig let's play på det sättet. Eller vanlig och vanlig. Men jag är väl inte syn på att göra att köra för att det här kommer ju att hålla på så mycket längre. För den här serien börjar väl, som jag har nämnt tidigare också, sakta, vet du, bege sig mot sitt slut. För att det är ju nämligen inte så mycket kvar att göra. Om man inte såklart går och hitta på saker och att ja, bege sig till, vet du, till Nether och så här. Oj, där var det diamant. Aj då, ah, boom. Jag kanske borde gå och sova. Det är nog en idé. Ska vi se. Ska vi se. Vi får börja med att laga det här. Så. Ifall det är så att den sitter ovanför så vill jag inte att den ramlar ner. Ja, tjena. Tjena, guld. Zombie. Sådär. Sådär. Då har vi lagat det där. Och jag borde faktiskt gå och sova. Men det är massa monster i vägen. Så jag får nog faktiskt hålla mig här. Hela natten. Sådär. Redstone. Utmärkt. Även om jag inte kommer bygga några redstone-kopplingar. För jag känner det. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Det känns onödigt att börja bygga sånt här. Ja. Nu låter det väldigt mycket som jag bäst bara dissar den här mappen. Och jag säger att, eller att jag är taskig. Men kanske några av er tycker. Men jag säger att den är riktigt underhållande faktiskt. Den här mappen. Som survival map. Och så att den är liksom inte överdrivet lång. Eller det finns ju liksom survival maps som tar liksom evigheter att spela. Och det tycker jag faktiskt är skönt att den här, det är inte en överdrivet lång mapp. Så jag tror att det blir en del avsnitt. Jag vet inte riktigt vad det här är för avsnitt, men det, jag vet inte, det kommer väl nog bli tvåsiffrigt på den här serien i alla fall. Tvåsiffrigt antal avsnitt. Så det blir en del avsnitt i alla fall, men så att, men just de här serien, det finns sådana här liksom survival maps som är liksom så här, att du ska samla så himla mycket grejer och liksom att mappen tar så stor det att det blir liksom, det skulle ta liksom hur mycket avsnitt som helst att bara göra den. Och det är liksom att, jag tycker att det kan vara lite så att man kan tröttna på en sån mapp att den är så himla lång.
Jag vet, jag tittade för jättelänge sedan, var det någon sån där Captured Monument Map alltså, eller så här. Det är lite sån där att man skulle samla, fast istället för att samla sponge skulle man ju samla olika block i Minecraft. Det var så här, och då var ju bland annat skulle man ju samla Enderägget. Och jag menar, det är liksom, jag har ju inte ens gjort det själv när jag körde en single player. Och då ska man göra det liksom en custom map. Det är liksom, eller inte custom map, sån här survival map bara. Jag tänker att det blir liksom en väldigt lång mapp såklart. Vissa såklart, man kan ju uppskatta så här mappar som blir så här 40 avsnitt långt, men jag vet inte, det kan bli lite, vissa mappar blir liksom så här att de kan bli lite för långa, känner jag. Så. Block, block, block. Så. Ingenting än så länge. Inget napp än. Hur ser det ut med natten då? Den börjar väl närma sig. Eller? Eller natten börjar närma sig. Där kommer, vad heter det, morgon. Gryningen. Så. Kom igen nu. Så. Ska vi se. Det var lite järn också. Kom igen nu. Så, ska vi se. Vad har vi mer för det? Vad är det som händer annars? Så där har vi en creeper som fortsatt står och blockerar vägen tillbaka. Så. Så där. Ska vi se. Bam. Aj, bam. Bort med dig. Ah. Förstörde lite grann, men tog inte bort allt i alla fall. Ah, ja. Nu ska vi se här. Ah. Vart ska man någonstans? Där. Den. Där. Så. Hugg, hugg, hugg. Hugg, hugg, hugg. Så någonting. Så, frågan är. Vad har vi där vid? Ingenting annat som händer utan. Ah. Skulle vi ha efficiency 4 eller efficiency 5? Ja, någonting i alla fall. Bättre än bara Forge 1 såklart, snart den här hackad sönder. Ja, det skulle vara något att försöka jaga 30 levlar, men det är svårt att få en massa levlar här för att det finns inte så mycket som man kan få levlar ifrån. Så, det är väl att börja döda monster om man säger så, men vad är det jag har för armor förresten? Jag har Projectile Protection 1 där. Projectile Protection 1 där. Projectile Protection 1 där, okej. Ska vi se här. För det som krävs liksom för att det här är lite, det är liksom lite tråkigare det här, men förhoppningsvis är det inte för mycket så här. Vi får se. Sen är det kanske, och så är den i jorden så man måste gräva ut det istället. Ja. Vi får se. Det märker vi när vi är klara. Som sagt. Ta den. Det är fel. Dit ska vi. Så. Och ta den. Och den. Ah, lite var väl en överdrift. Ja. Så. Ska vi se. Det här blir väldigt. Det blir väldigt mycket att hugga sten idag. Så blir det ett. Men såklart. Det är ju stenkul. Ja. Nu vet jag inte. Ska vi se. Nu vet jag inte om. Jag uppskattar det här inte. Jag ändå. Ja. Om ni inte gjorde det så förlåt. Men jag vet inte, jag själv. Jag har nämnt det förut i någon video ändå. Men att jag gillar ju liksom ordvitsar. Jag tycker att det är faktiskt väldigt roligt.
så här, liksom ordvitsar liksom, för att det krävs liksom en del att liksom bara komma på dem. Men jag tycker, vissa tycker väl att de är extremt tråkiga för de är för, det är för enkelt. Men jag menar liksom, varför? Humor behöver inte vara avancerat. Liksom, varför ska det vara svårt? Så, jag menar, det är tillräckligt svårt att bara för att det är liksom att det ska synka ihop. Sen gäller det också för att ordvitsar ska bli som roligast, så ska det ju vara så här, att det ska vara en situation som, vad heter det, ska liksom passa in i det här, liksom att hugga sten, det är stenkul till exempel. Man måste hålla på så. Oj, nu har jag faktiskt fullt inventarium. Så. Då får vi faktiskt bege oss tillbaka och lämna lite sånt. Ska vi se här. Spring, spring, spring. Kom igen nu. Så, där har vi massa träd som växer också, det är bra. Det växer på. Den ser, oj, den ser så tom ut när träden är där borta liksom. Det är liksom en stor tom burk. Det är liksom inte mot de andra som liksom bara är, bara liksom bara är tömda, utan den har ju liksom, de är mycket mindre. Men den där nederburken ser också lite märklig ut, för den är ju också helt tömd. Det är ju liksom bara lite obsidian kvar. Vad ska jag ha? Jo, jag ska tömma ur sten. Så. Sten, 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 sten. Massa trä. Diamant. I ugnen lägger vi lite järn. Och lite redstone. Där fyller vi på med det. Och jag behöver skaffa en till pickaxe. Ja, det har jag ju redan. Där är en pickaxe. Vi tar två och ser om vi kan få. Hur många levlar är det vi kan få den? 15 levlar. Efficiency 2. Men det var lite bättre i alla fall. Gör så, vi lägger undan den där Fortune 1 pickan till senare. Jag menar, man kanske, det kan ju vara så att man blir sugen på att slå ihop den med en annan pickaxe i så fall. Även om du tror jag inte riktigt det, men det kan vara bra att spara den i alla fall. Känner att det är bara onödigt att slösa den. Så, då springer vi igen. Spring, spring, spring. Ska vi se här. Wump. Ska vi kolla, här har vi mer. Nu får vi se, går det snabbare med den här? Det är väl knappt märkbart. Det finns väl en liten skillnad, men den är väl. Ja, lite är det ju. Men liksom i det långa loppet så, eller, så tjänar man lite i alla fall. Det är bra. Lite tid. Så, hugg, hugg, hugg. Hugg, hugg, hugg. Så. Kom igen nu. Så. Jo då, nu är det bättre tempo. Det är det faktiskt. Så. Kom igen nu. Så. Kom igen nu. Hugg, hugg, hugg. Så. Och så tar vi den. Så är de där bara kvar. Perfekt. Så. Ska vi se här. Dessutom kan ni också faktiskt, ni kan jättegärna lämna förslag på vad jag för när det gäller livestreams i framtiden. Vad ni skulle vilja se mig livestreama för något. Om ni skulle vilja se på Vellotime, eller om ni skulle vilja se liksom massa annat, om ni vill se mer liksom Golf with your friends, eller om ni vill se mer livestream minigames och sånt. Det är också något som ni jättegärna får skriva i kommentarerna, vad ni skulle vilja se när det gäller livestreams. Det försöker väl att det kan väl bli så här livestreams, de kommer väl ske då och då, att ibland kommer det väl bli så här som det blev på midsommar, att
det blir bara en livestream, att det blev liksom istället för ett vanligt avsnitt. Och ibland kanske det blir både en livestream och ett avsnitt beroende på. Och ibland kanske det inte kommer någonting som det händer vissa dagar. Beroende på om man har något förberett eller om det är så här bara att man inte har tid. Som sagt, för det finns, vi har, man har ju ett liv utanför YouTube också. Det ska man ju inte sticka under stolen med. Så. Ska vi se. Men som sagt, ni får jättegärna lämna förslag på vad ni skulle vilja se. För att, jag vet inte, det är liksom intressant att veta liksom också vad ni tycker att jag ska köra för något. För ni får jättegärna vara med och påverka innehållet i på det sättet vad ni skulle vilja se. Ska vi se här. Så. Ska vi se. Även om man såklart alltid ska försöka, man ska spela det man tycker är kul, men ni har ju sett mycket vad som finns på min kanal och ni får jättegärna lämna förslag på vad ni skulle vilja. Just för livestreams tänker jag också är lite svårare att veta för att jag menar vissa saker, det känns såhär, customers och sånt där kan jag tänka mig kanske inte är jätteroligt att livestreama till exempel generellt och så vidare. Så medans sån här, vad heter det då? Det heter just sådana här avsnitt där man håller på och bygger bara något sånt där. Det skulle man liksom kunna vara liksom sånt som lika gärna skulle kunna bygga off-cam skulle man i något. Så jag tänker det är bra livestream att hålla på med som livestreaming. Men ni får som sagt lämna era förslag. För jag känner lite så här för att jag har lite svårt att riktigt veta. Jag tycker att det är kul med livestreams. Jag har bara lite svårt att riktigt veta vad man ska göra. Så. Ska vi se. Så, nu är det faktiskt inte så mycket kvar. Men inga spår av en tvättsvamp än. Så. Kom igen nu. Kom igen. Inget här. Kom igen. Så. Nej, här var det. Där var det lapis. En. Två. Tre. Fyra. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Okej. Så. Tre. En. Fyra. En. Tre. Nej du. Här var visst inget roligt. Det var ingen tvättsvamp i berglagret i alla fall. För jag var att jag misstänker att det var inget som sprängdes sönder. Utan det var ju mest glas bara som sprängdes i och med den där creeper-explosionen. Då får vi göra så här att då får vi börja gräva. Ska vi se här då. Var vi börjar någonstans? Oj, här var det liksom. Ah, det här var det bottenlagret. Då är det bara att börja gräva. Från ett material till ett annat material. Så, och snart är det natt. Ah, det spelar ingen roll, jag ska ändå hålla på och gräva så då kan jag lika gärna stanna här. Jag behöver inte gå bort och sova, det känns bara som att. Ah. Slöseri med tid. Så. Jag vill försöka få det här att bli klart. Kom igen nu. Gräv, gräv, gräv. Så. Så. Då gräver vi vidare. Så, sten. Ska vi bara börja skrapa bort de här jordlagren. Eller skrapa, gräva bort. Så.
Vi gör så här, vi går faktiskt från toppen och går neråt. Tänker jag faktiskt. Jag tror att vi gräver bort det här alltihop. Kom igen nu. Nu är det bara att vänta lite nästan. Så. Kom igen nu. Hittar vi något? Nej, det gör vi inte. Så. Så gör vi sådär. Gräv, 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 gräv. Det blir ett väldigt grävande avsnitt där. Men så blir det ibland i de här, det blir det här att den här burken är rätt så stor, den här jämfört med många av de andra, jämfört med de där burkarna andra, så när man ska ta bort mycket så blir det ju såklart en skillnad att det blir en hel del gräva. Och jag känner ju lite samma så den här som singleplayen, att jag vill liksom inte köra off-cam på den här, för att det är liksom inte så mycket som är kvar på den dels. Och sen känner jag att man vill liksom inte missa något hela vägen, utan att man ska få följa med på alla detaljer ifall det är något som dyker upp. Så är det liksom, kanske det var lite tråkigt om man liksom hittar liksom så här jättemärkliga saker. Som man sen bara visar, ja, det här hittar jag. Så. Gräv, gräv, gräv. Är det så att den här inte heller har någon sån, vad heter det, tvättsvamp, eller vad är det frågan om egentligen? Kom igen nu. Någonstans måste det ju finnas. Gräv, gräv, gräv. Så. Tråkigt där det. Det är liksom så att det är mest bara arbetare. Det är liksom, det är inget. Vad är det? Det är valpskott som brukar säga det i vissa, vad heter, custom maps. När det är så här att du ska gräva ut ett helt rum och så vidare. Att det är lite samma sak där, eftersom det är ju lite att det är hållt. Att det är liksom, det är liksom inte så mycket utmaning, utan att det är mest bara ett hinder. Som han brukar säga. Ska vi se. Kom igen nu. Fortsätt gräva bort. Gräv, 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 gräv. Så ja. Så. Kom igen nu, alltså vad är det här? Inte alls. Det här var inte alls roligt. Kom igen nu. Det är liksom svårt, jag kan ju inte säga att det är svårt att ragea till det här. Det är liksom inte att... Det är såhär, jag ska väl erkänna att det är extremt sällan när jag ragear. Jag var väl nära i någon minigames-video, var ju nära att ragea liksom, men... Jag vet, vissa är liksom, blir helt liksom... tappar ju helt kontrollen. Jag hamnar inte riktigt så illa här, är det ju inte för mig. Det är väl samma när det gäller svordomar. Ni kan säkert ha märkt att det är inte särskilt mycket svordomar som förekommer i mina videos. Och det är bara en naturlig anledning att jag använder egentligen inte svordomar. Jag förstår inte varför. Varför ska du ha dem egentligen? Vad är de till för egentligen? Jag ser när liksom... Det är det jag vet. Jag känner liksom att jag har ingen nytta av det. Jag känner att de tillför ingenting. Så det här var ju otroligt märkligt. Är det så här att de här nya, för de här två, den här och den där är ju med bokhyllor, är ju nya sen jag har spelat. För de har jag inte spelat. Jag har ju testat de här gamla för länge sedan. Då var ju de andra med. Men den var inte med. Så bokburken och den här djungelburken var inte med. Så är det så mycket möjligt, är det väl så att de glömt att sätta in några tvättsvampar i de här. Så kan det väl mycket väl vara.
Om igen. Nej. Oj, där var det creeper. Boom. Är du? För det här är ju bara ett lager alltihop där. Det här är liksom alltihop, det är bara... Det är bara det här lagret. Så... Ah. Det var konstigt. Konstigt och inte så roligt heller. Allt slit för ingenting. Ah, ja. Det är i alla fall dags att börja runda av det här avsnittet faktiskt. Det har gått en 25 minuter ungefär och lite drygt. Så att det börjar faktiskt bli dags att lite smått avrunda dagens avsnitt. Så att om ni tyckte att dagens avsnitt var roligt så får ni jättegärna, tumma upp den. Och lämna en trevlig kommentar. Jag pratade lite om tidigare i videon om vad jag jättegärna att jag vill höra era åsikter kring olika saker. Kring bland annat livestreams. Så att ni får jättegärna skriva någon kommentar både på videon och allmänt. Om ni har några förslag. Och så får ni jättegärna prenumerera för då behöver ni inte oroa er för att ni kommer missa något i framtiden. Sen så kan jag också påminna som sagt att som alltid så ligger ett formulär till en Q&A i beskrivningen. Där ni kan skriva in era frågor så att så kan vi ta dem i en kommande video. Jag beräknar kanske att får jag någonstans runt en 10 frågor eller något sånt där kanske då kan jag tänka att då kan jag köra något sånt. Jag har en 5 stycken eller någonting just nu så kan vi få några fler så kan vi göra en Q&A snart. Ska vi se, för det är något jag kan bra att meddela er. Så jag vet att jag själv brukar kunna vara så när jag tittar på andra som ska göra Q&A. Så att man undrar bara, varför gör jag inga Q&A eller så. Eller så att man säger, eller man säger att man ska göra en Q&A men det kommer aldrig något. Så kan det vara liksom så här ändå att, ja men då har vi ju haft så här att skriva en, några så att 10 frågor eller något skulle jag vilja ha ändå. För jag körde ju någon Q&A och då hade jag en 4-5 frågor och då det tog liksom slut, det gick ju slut på 5-10 minuter eller något. Så då blir det liksom att det täcker ju inte riktigt upp ett helt avsnitt. Så där, då har vi grävt ur den i alla fall. Och vi kan plocka upp all jord och ja, vi syns i nästa avsnitt helt enkelt. Så jag får säga tack för mig och då ska vi förhoppningsvis till den där villageburken. Så då syns snart igen. Tack för mig. Hej!